Hej och välkommen till Wake Summer Edition. Det är ju värmebölja i Sverige. Det är mellan 27 och 30 grader varmt ute. Och då är det jättebra att man har en fransk bil. De franska bilar är ju vana vid medelhavstemperaturer. Och den här står nu på tomgång. Tomgång. Och bara blåser in kylluft i kupén. Så när jag väl kommer in där och får komma ur den här 27-gradiga hettan. Så kommer det vara svalt och skönt. Det här är en Renault Megane E-Tech. Det stora batteriet, starka motorn. Men vad säger ni? Det är här, det är den här, det är körkänslan och det är det intrycket vi vill ha. La belle époque. Renault Megane E-Tech. Det är ju en bil, det ser vi. Och det är ganska mycket som är bekant. Det är trivsamt här inne. Men det finns vissa saker som jag undrar hur 17 de har tänkt. Nu vet jag att de har riktat in sig på vissa typer av bilar. Och jag antar att huvudkonkurrenten för en Renault Megane E-Tech är Volkswagen ID.3. Och ID3:an har ju en egen lösning, ID4:an också för den delen, med växelväljaren som sitter här uppe, vilket frigör massa utrymme här nere. Det är jättesmart. Renault har velat gå samma väg, så de har en växelväljare här uppe. Och sen har de till vindrutetorkarreglaget här, och sen här nere, den här spaken, den hänger kvar. Eller det är ingen spak, man kan inte dra den upp och ner, utan det är bara ett reglage för att sköta multimedia. Det vill säga volymknappar här och sen så kan man byta kanaler här uppe. Och jag är ingen fan av det alls. Det är ju klart att det är inte så stökigt och man kommer vänja sig vid det. Men jag tycker det är lite dumt att konsolidera tre stycken sådana spakreglage här på den sidan. För det har hänt mer än en gång hittills att när jag ska lägga i drive eller backväxeln att jag drar i vindrutetorkarna istället. Och det får pinsamma konsekvenser för mitt ego. De andra som står runt omkring tycker mest det är roligt. Vi har en ratt som är platt i ovankant. Jag uppskattar det. Jag förstår inte varför inte fler tillverkare har den nu när de har såna här rejäla skärmar. Det är jättesmart och den här har extremt snabb utväxling på ratten. Så att det är liksom jag tror det är 2,3 varv totalt. Så det är liksom det är ett varv ja så. De hade kunnat göra den ännu kortare, men det resulterar ju också att styrningen är väldigt direkt. Det är så här Alfa Giulia-känsla på den. Minsta lilla ger utslag. Och när man inte är van så blir det lite ryckigt. Och apropå ryckigt, då kommer vi in på bromspedalen. Den är väldigt, väldigt känslig. Och jag tycker att det är lite svårt att dosera den så att man bromsar mjukt. Det är lätt att det blir den här känslan. Renault har ett helt nytt infotainment och multimediasystem som är Google eller Android-baserat som är Google. Den här skärmen här, den finns i två olika varianter. Nu sitter vi i den största och dyraste versionen. Och då får man den här skärmen som går hela vägen ner hit. Instegsversionen, den som börjar på 450 000. Då har man bara den här lilla skärmen här uppe. För 50 000 kronor mer då än själva instegsversionen så får man den här som har 60 kWh batteriet. Vi tar det från början. Det finns tre stycken varianter och konfigurationer man kan välja. Du kan välja ett 30 kWh batteri
med en 130 hästars motor. Sen finns det ett 60 kWh batteri också. Och då är räckvidden uppåt 45 mil. Då får du antingen en 130 hästars motor eller en 220 hästars motor. Och det här är då topp. Det här är 220 hästars motorn med 60 kWh batteriet. Snittförbrukningen ska enligt Transportstyrelsen ligga på 16,9 kWh per 100 km. Nu är förbrukningen monstruös för att det är kokhett ute och vi har stått still och haft AC igång hela dagen, så att den snittar 21 ungefär. Men under de första 5 milen som jag körde bilen i 28 grader värme så snittade bilen 14 kWh. Och då var det, ja, det var motorvägshastighet och landsvägshastighet. Och det snålades inte på gasen, så det är ingen så här liksom fuskkörning för att få ner siffrorna, utan det körs som vanligt. Så den är snål. Och just den här bilen ska enligt Transportstyrelsen ha en räckvidd på 436 km. Och eftersom systemet är Android-baserat så kan man ju snacka med det. Man kan be det dra skämt. Man kan be det... Det är ett väldigt väl fungerande system. Och det tar hänsyn till laddstopp också. Så vi gör ett experiment här. Hej Google! Navigera till Örnsköldsvik. Navigera till Örnsköldsvik. Mm-hmm. Titta. Då ska vi lämna Södertälje och då står det att det är 6 timmar och 6 minuter, 559 kilometer. Så kan man trycka här och lägga till laddstopp, gör vi det. Och då kan man välja här var man ska lägga till laddstoppen, var man vill ladda. Och det där är smart, det underlättar. Den här bilen har ju också en teknik som själv håller batteriet tempererat enligt den temperatur som det ska ha, det vill säga det spelar ingen roll om det är varmt eller kallt ute, för batteriet hålls alltid på en optimal nivå för att kunna optimera räckvidden. Och när man lägger in snabbladdning via navigationssystemet så förvärmar det batteriet innan, vilket är trevligt för det blir lättare att snabbladda. Den lilla versionen, den med det lilla batteriet, den kan snabbladda eller DC-laddning då upp till 85 kW. Och den här 60 kWh batteriet kan ta emot upp till 130 kW. Men det fina här, det är inte bara liksom snabbladdningen, utan den har långsam laddning, så kallad AC-laddning, upp till 22 kW. Så ombordladdaren här klarar upp till 22 kW. Och det är riktigt nice. Så har man möjlighet till det hemma i sin stolpe, då halverar man ju tiden, laddtiden, jämfört med en vanlig sån här 11 kW stolpe. Här inne, det är snyggt. Den har det här tyget som vi sitter på. Det ska tydligen vara recyclat eller återvunnet. Och så är det konstläder på sidorna. Konstläder här. Hela det här mittfacket här är lite spännande. Det finns en sån här liten hylla här för induktionsladdning av mobilen. Det är trevligt. De här VIP-brytarna eller VIP-knapparna för att sköta klimatanläggningen är också trevlig. Här finns något litet fack. Just nu ligger det en annan bilnyckel här, Volkswagen-bilnyckel. Kan man skjuta fram och gömma den. Skulle man vilja så kan man väl kanske till och med ställa telefonen där. Så, ja. Så kan man kolla vad klockan är på telefonen. Nu känns det som att jag har råkat sätta igång rumpvärmen. Det har jag. Och det blev riktigt varmt. Här nere finns en nyckelplatta för den här roliga Renault-nyckeln. Och en mugghållare. Och sen så är det ett gigantiskt så här 30 liters fack här nere. Så man kan pussla lite. Så det finns så här löstagbara insatser. Kanske inte helt optimalt att göra när man kör. Det finns adaptiv farthållare som man kan trycka i så här, så hakar den bara i linjerna, så kan man sitta och släppa ratten.
Det funkar inte alls nu. Jag vet inte varför den inte kan läsa linjerna. Men där brände vi över en linje. Ska vi se om ni hittar den heldragna här. Nej, det gör den inte. Så att, ja. Men den tycker att jag ska ha händerna på ratten i alla fall. Det funkade på motorvägen. Men sen vet jag inte varför det inte funkar alltid. Nu ska vi inte dra i växelväljaren utan vi ska dra i... Det är så många spakar! Det är så många spakar. Nu så gick den igång, det var ju skönt. Var var vi någonstans? Jo, här nere. Så då kan man konfigurera en egen mugghållare om man vill det. Det finns inte... Ja, har man så här små 33 centiliters flaskor så kan man nog få plats med dem här i. Men det är en trivsam förarmiljö. Framförallt, den är väldigt elegant, den är snygg. Det här fake-mockan här. Det här tyget här uppe. Det är läckert och det bidrar ju också till en väldigt härlig ljudnivå. För ju mer tyg du har desto mer så sugs ljudet upp och det blir en trevlig akustik. Men den är tyst den här. Jag tycker den är inte lika tyst som Nissan Ariane, men Ariane är en större bil och de har specifikt arbetat med ljuddämpning. Och apropå ljuddämpning då, den här bilen rullar på 20-tums fälgar. Jag gillar inte stora fälgar, det ser snyggt ut men det är så jäkla opraktiskt. Det blir en onödigt hård gång, det finns liksom inget filter till skarvarna. Och den här bilen har en ganska fast chassisättning. Och som förare då är man bekväm för då kontrollerar du bilen. Du är hela tiden med vad som händer, du ser om det är ett potthål eller en skarv eller sådär. Men som passagerare så blir det irriterande för att man är hela tiden medveten om vad bilen håller på med. Den pockar på uppmärksamhet hela tiden och vill snacka med dig. Så det är kanske svårt att ta en lur. Det gör den också väldigt fast över bakaxeln. Och tillsammans med den här väldigt snabba styrningen så är det ju... Det är en aktiv bil. Nu har vi bara kört i komfortläget. Man kan byta här genom att trycka på den här multisens-knappen här. Nu är vi i eko, sport. Och sen så finns det ett läge som heter perso. Det är franska för personligt val. Perso. Vi går tillbaka till komfort. Jag har letat men jag har inte hittat att man kan få adaptiv fjädring till den här, så jag tror inte det. Man får nöja sig med stålfjädrar. Men den är rapp. Men alltså, ja, små rattrörelser gör att det blir helt, alltså kolla där bak. Det är inte klokt. Exakt, den där direkta styrningen gör ju att baksätespassagerarna får en lite mindre behaglig färd. Jag har även letat efter ett... Okej. Mitt armstöd, det finns inte. Och det finns pyttelite förvaring här i dörrsidan. Det är också en sån här grej som jag tänker på. Varför, för där framme, där får de allt möjligt. Men här bak, där finns... Kia och Hyundai har löst det sådär förmånligt så att man har mugghållare i själva armstöden här. Varför inte här? Det finns heller ingen sätesvärme bak i den här versionen. Jag vet inte om det kommer upp en ruta. Här kommer det upp en ruta om det finns sätesvärme och vilket paket det ligger i så fall. Ja, ventilationsutblås. Ja, det är trevligt så man får lite kylluft på sig i alla fall. Nu har jag ju fått takhöjden, den funkar, jag kan sitta helt okej så här. Det är svårt att luta huvudet bakåt kanske, men jag behöver inte böja på mig. Det är svårt att ha hatten, så att ni får ursäkta min Sebastian Vettel Ferrari-friss här. Inte Sebastian Vettel Aston Martin-friss kan jag inte få. Det går inte. Det har jag inte tillräckligt med hår för. Kör över någon skarven och gupp, hitta någon ojämn väg. Där är det är mycket att tycka om. Sen är det lite små grejer som att jag tycker det är jätteonödigt med växelväljaren som ska sitta på det här stället. Eller att fjädringen är så hård. Och det är just för att bilen är lite högre. Då behöver man en mer fast chassisättning så att den inte kränger så mycket och välter.
Kommer ni ihåg Mercedes A-klass? När det skulle genomgå älgtestet. Mm. Så det är därför bilar är fasta nu och inte mjuka. Och att de har bra antisladdsystem såklart. Men jag ser ingen anledning varför det måste vara så här fast. Varför det måste vara liksom fokus på sportighet. Det är en himla snygg bil. Renault har lyckats extremt väl med alla linjer. Sen har de ju behövt göra den till en crossover eftersom den delar plattform med Nissan Ariya, och crossover är vad folk vill ha och då måste man bygga sånt. Den har ju snygga luftkanaler i fronten. Den har de här jättefräcka LED-ljusen. Man får en sån här liten hälsningssignatur när man sätter igång bilen. Och de här dioderna blinkar och vad heter det? Blinkersljusen ger sig till känna. Det är läckert. Man märker att alla designers har tagit ett rejält kliv framåt med den här nya LED-tekniken. De använder det hejvilt. Och sen ytterligare en grej som är trevlig med en sån här bil, det är ju att det är verkligen ett hjul i varje hörn. Det är korta överhäng, vilket ger ett långt axelavstånd, vilket ger trevliga innerutrymmen. Det är ju platt golv här, utan kardantunnel. Nu är det ju visserligen förvaring hela vägen här, men det är ju, ja. Cassius, han tycker ju ändå om att smita här emellan för att han kan. Så det är ingen så här hög mittkonsol man behöver jobba sig över. Den här backspegeln för sikten bakåt är inte, den är inte mycket att hänga i julgranen. Det är väldigt liten ruta där bak. Men det finns en sån här grej som Toyota också har. Jag vet inte, Land Rover kanske också har den. Det är att det sitter en kamera där bak i bakrutan. Så om du har tre fullvuxna människor i baksätet eller du har packat massa last hela vägen upp till taket och inte kan använda den här, då så projiceras kamerabilden här så du kan fortfarande använda backspegeln. Apropå backkamera, det finns ju ett bagageutrymme också. På en bil med dragkrok, för den här går att få med dragkrok, så skulle det väl säkert sitta någon form av anordning här där man kan fälla ut dragkroken, eller så är den fast, jag vet inte. Lilla motorn får dra 500 kilo, stora motorn får dra 900 kilo, så den här får dra 900 kilo alltså. Vilket är helt okej. Okay. Det är ju faktiskt en fördel över ID3:an som jag inte tror får lov att dra släp. Och sen är det svart här inne, det finns någon liten plastkrok där om du vill hänga någonting, och här nere finns en balja med sladdar. Jäkligt straightforward. Allt krut har lagts på framsidan. Här var det ingen funk. Vet ni vad? Tack så mycket för mig. Vet ni vad? En annan sak också. Lämna gärna kommentarer om vad ni tyckte var bra, vad ni tyckte var dåligt. Det är kul för oss att läsa, det är kul för oss att veta också vad ni tycker och vad vi kan göra bättre till nästa gång. För nästa gång så ska vi köra ID-buss. Hej då! Come again. Vad är det här liksom? Varför är det nödvändigt när alla andra har en sån? Så bara, nej men vi sätter någonting som är 2,5 decimeter högt här.